Monopole. Monopole. Marknadsform som kännetecknas av att det på en marknad endast finns en säljare. Sant att det inte finns några näraliggande substitut till monopolistens produkt. Spel med tärningar, sedlar med mera som går ut på att genom en kombination av tur och beräkning lägga beslag på och bebygga de gator som finns på spelplanen samt att genom hyror från medspelarna utarma dessa tills endast en spelare återstår. Monopol. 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 Ett exempel på monopol var vårt statliga tv-monopol som vi var så förbannade på. Så vi bytte till en tv som var så kallat fri och marknadsanpassad men som strax hux flux blivit ett nytt monopol. Monopol. Monopol.